Vi är på Redline Records underbara kryssning, hiphop-kryssning här. Någonstans på Östersjön, jag vet inte varför. För det är bäst helt enkelt. Jag kommer snacka lite nu om olika, jag kommer prata lite om artisterna. Jag har sett fantastiska jäkla uppträdanden från alla artister här. Från G. Dixon ända till Muhammad Ali, Linda Tira. Så vi kommer nu prata lite om, vi pratar med de här fantastiska underbara människorna. Med publiken och artisterna, kolla vad de tycker. Vi kan ju börja här med Leo. Nej, nu har han inte, nej för han är, lite upptagen nu. Men det är kul. Så kände jag, så ingen vill prata med mig. Vi får se, så häng med. Så nu kör vi, nu är det jävla fernandotv.com. Det här var faktiskt bland det bästa jag varit med om. Alltså jag kom hit för att se, först och främst kom hit för att se Linda Pira. Och då säger hon så här: jag vill ha två killar och två tjejer på scen. Nej, då klättrar jag upp på scen. Och då dansar jag med Linda Pira, det var helt sjukt. Hur kändes det? Visst, det kändes bra, jag kan inte dansa. Jo, men ändå, jag såg dig. Men ändå, jag kände att jag flöt lite, jag hoppade lite, ni vet. Jag vet inte. Var du någonstans? Nej, jag såg här, jag filmade mig. Alltså det var, jag kom hit för Linda Pira, först upp och se med henne. Det var skitnojigt, alltså. Red Line har levererat ikväll. Jag har de underbara talangfulla artisterna här. Och de heter? Rockborn och här är Bojan. Hur var konserten? Hur var festen tycker du? Det var helt galet, det var mer än vad jag förväntade mig. Folket var väldigt galna faktiskt. Folket levererade. Jo! Vi körde två låtar, om jag minns rätt. Ja, det var två låtar vi körde med. Nej, men fan, du inte säga något mer. Vad mer ska jag säga egentligen? Fan är du? Okej, men vad händer hos er? Vad händer 2016? 2016 kommer feta saker, säger jag. Alltså, det är året för mig. Inte för dig då, men... Alltså, han är ingen artist, exakt. Nej, det var det. Nej, okej. Det var ju... För mig är du det. Vad taskigt att du sa. Han är ingen artist! Det är värst jag har sett! Fan vad dåligt! Ge mig kämpa. Det är sämst jag har sett! Så, men är det någonting du vill säga till din underbara publik? Jag vill bara säga tack så mycket för allt. Vilken artist tyckte du var roligast att se? Jag har inte lyssnat så jättemycket. Men vad fan? Okej. Okay. Men Labyrint är ju gruppen som jag lyssnar på. Uppsala, motherfucker!